Nyligen spelade de semifinal i Svenska Cupen här på Valhalla IP. Ett av Sveriges allra bästa lag, Kopparbergs Göteborg FC. Med mängder av profiler och bra, välspelad fotboll. Som dessutom är gratis att titta på. Och så var det inte ens 400 personer på den här läktaren. Det är obegripligt och så ska vi inte ha det. Och här är tre stycken anledningar till varför ni ska komma till Valhalla IP och se när Kopparbergs Göteborg spelar. 1. Inga bengaler, inga raketer och inte heller huliganer som slåss. Det är 100% familjevänligt. Och 2. Final i Svenska Cupen, favorittippade i Damallsvenskan och spel i Champions League senare höst. 3. Attraktiv, konstruktiv fotboll. Det spelas helt enkelt lysande fotboll på Valhalla IP 2019. Så det är hög tid för er göteborgare att ta er till Valhalla IP för att heja fram stans bästa lag. Kort och gott, backa GFC.